Ingen annan med Martin Stenmarck. Kom Martin. Wow, vilken låt. Ja, men tack. Gillar du den? Ja, enormt mycket. Jag har gått och nynnat på den här ända sedan första gången jag hörde den faktiskt. Ja, men är det en liten sån där, förlåt, jag lika bra torkar med mig. Nej, du har all rätt att göra det. Jag förstår det, för det tar lite på krafterna. Ja. Men du, det är full fart nu, för att ni håller på att provspela den här föreställningen. Så sent som igår kväll, sent vet jag. Ja, men jajamensan. Och det är vilken fantastisk grej jag får vara med om. Helt underbart att få testa någonting nytt som jag inte har gjort förut. Tackar, du är helt anfallt. Ja, jag vet. Ta det lugnt, chilla lite i soffan. Men det är en föreställning som handlar om din familj, om dina 11 syskon. Mm. En kärleksförklaring till mamma Linda som tyvärr gick bort för några år sedan. Mm. Du säger själv, familjen annorlunda är vad det handlar om helt enkelt. Ja, men så är det. Det är på något sätt, det utgår från alla syskon. Vi är 12 stycken. Mm. Mamma födde 11 barn, så lite diffust det där. Men, så jag har liksom utgått från den, ja, men från våran historia. Liksom. Jag visste att jag ville göra en föreställning som var lite i den här formen, nästan monologaktig med musik. Men så jag har liksom letat och försökt hitta teman. Och så, som vanligt så hittar man det allra närmast sig själv. Gräv där du står, brukar ja, men det, vara rådet. Varför gör man inte det? Nej, man börjar precis. Alltid långt borta. Det brukar bli bäst så. Ska vi titta lite, Martin? För du har med dig ett rörligt klipp faktiskt från igår, eller hur? Vi får säga också att det är taget med en telefon. Är det så? Vi kikar hur det ser ut. Ja, men okay. Vi måste kolla. Ja. Han vänder mig och katten demonstrativt ryggen. Katten har ju för fan redan lämnat min famn och är på väg i en båge mot lillebror. Kattens reaktion. Dra ner Adidas shortsen till stora blodiga revor över hela rumpan. Men om man skyndar sig så mycket som min mamma skyndade sig med sitt liv, så går det fort över. Hon dog av cancer när hon var 51 år gammal. Du, nu får jag det att förstå. Så dina slag och dig när de tittar på. Jag förlorar men vann ändå. Du kommer ihåg dig då. Stora drömmar. Ja, så tar du småskrattar. Jag har inte sett. Nej, det så liksom... kommer det se ut. Ja. Ja. Är det härligt att stå på scen på det här sättet, tycker du? Ja, det är. Det blir ju väldigt, det är intimt och sådär. Och jag var nog inte riktigt beredd på det här mottagandet som jag har fått. Nu har jag gör ju bara några provföreställningar, för liksom, premiären är inte egentligen förrän i höst. Men var det självklart att provspela inför publik? För det är ju rätt blottande feedbackmässigt sådär. Det är det man borde ha gjort jämt. Jag har ju tagit lite ifrån. Jag har ju gjort den här föreställningen tillsammans med Kristoffer Appelqvist. Den begåvade, härliga mannen. Och de har ju lite så i hans grå, de här stand-upparna och det, att man åker runt och provar alla texter just för publik. Det känns väldigt vanligt om man gör ganska mycket. Och då tänkte jag att det där, jag vill göra det på det sättet så att jag verkligen vet att det funkar och att det är genomtänkt ut i minsta detalj. När jag så upp efter en provföreställning när du har gett allt och hjärnet på scen, så sätter du dig och pratar med publiken alltså? Ja, men så har det varit faktiskt. Jag har säkert pratat med uppåt 1000 personer snart. Och liksom, ja, men sett om de har förstått. Har ni förstått vad liksom budskapet är? Är det någonting som ni tycker att som ni saknar? Eller så? Och det har ju varit otroligt givande. För det här är någonting som du Martin inte gärna har velat prata om på det sättet förut, eller hur? Du har liksom kommit på någon line sådär, svarat om din stora syskonskara och så har du liksom glidit in på något annat ämne. Men varför vill du göra en hel teaterföreställning nu om det här? Varför just, ja, men jag tror att det har med åldern att göra, att man har mognat och man liksom har, man kanske har kommit till den stunden i livet att man är, ja, men vill ta reda lite på vad man är sprungen ur och hur det har påverkat en själv. Men sen så tror jag också att de bästa historierna på något sätt... Jag är van att skriva låtar som kommer från personliga händelser, men det vet ju inte folk egentligen. Men det här är, jag får ta det ett steg till och berätta faktiskt hela historier. Och det är det som är så härligt i den här föreställningen, att det är... Låtarna får ett helt nytt liv. Jag spelar även många gamla låtar och
när jag då kommer in i en kontext med där låtarna får liksom en historia innan om en person eller en händelse och så helt plötsligt så hör de låten, så det har ju många sagt att de blir så här, oj, jag, det blev en helt ny upplevelse. Och det var lite det jag var ute efter. Det får ju en helt annan innebörd och ett helt annat djup förstås. Precis. Men Martin, du har ju beskrivit din uppväxt som att åka släde efter en skenande häst. Ja, nej, men så var det. Alltså, man ska ju veta det. Att känslan i föreställningen är att jag är väldigt glad och tacksam för hur mitt liv har blivit. Men det här med skenande häst var ju det att min mamma var ju på något sätt hon var liksom slav under sina impulser. Liksom. Hon tänkte inte på konsekvenserna för oss barn. Så det här med att liksom en släde då med en skenande häst är det att man håller... Alltså vi hade tur att alla vi satt kvar i släden när vi kom upp i vuxen ålder. För det var så mycket som... men där vi inte kanske kom i första hand, kärleksmässigt gjorde vi alltid det, för alla fick kärlek, men just det där att konsekvenserna av ens handlingar, att man inte riktigt tänker på vad det ger för konsekvenser för ens barn. Vad kunde det vara för något till exempel? Nej, men det kan ju vara att vi flyttar ju till exempel extremt mycket. Så det var ju så där, du vet, att det kunde ju vara en torsdagkväll man kom hem från, eller satt vid middagen och så... Helt plötsligt, ja, men på lördag då flyttar vi igen. Jaha. Och då börjar man packa upp sig. Man fick aldrig liksom riktigt rota sig någonstans. Hur hanterade du det då? Du är näst äldst. Jag är näst äldst. Ja, men jag hade väl en ganska tidig bild vad jag ville göra. Så att jag är ganska tidig ålder ville... jag kommer flytta till farsan, till pappa, som bodde i Örebro. Och då hade jag, så att jag relativt tidig ålder om jag jämför med de andra, så kom jag ju till något där det var lite mer strukturerat, även om det var stökigt när jag väl kom dit. Så att vi hade liksom... Men som en direkt reaktion på det livet? Liksom. Det tror jag. Kände du så? Ja, det tror jag. Jag kände, ja, men där i alla fall, där vet man, kommer mitt rum se ut, jag kommer ha den här skolvägen, jag kommer få de här skolkamraterna och lite så. Och det... Och det tror jag kanske har fått mig att bli som jag blir. Att jag liksom har kanske tagit lite lugnare än några av de andra. Mm. Ofta så har man ganska olika bild av samma uppväxt. Jag tänker, och jag har bara en syster, men vi har ibland helt såklart olika bilder av samma skeenden. Och ni måste ju ha ännu fler olika bilder. Jag vet att du har djupintervjuat dina syskon inför den här föreställningen. Ja, hur upplevde de den här perioden? Jo, och det är ju precis som du säger, det har ju varit väl superintressant. Och det blir väl lite det att det jag berättar på scenen är ju på något sätt ett hopkok av alla syskons historier. Liksom. Och jag märkte ju själv, det var ju det att när jag väl skulle försöka få någon så här logisk ordning på vad som hade hänt och hur det hade hänt, jag fick inte ihop det. Så då blev det ju då att jag åkte ut på lite intervjuturné. Och jag blev så här, nej, men så var det inte alls. Vi har helt olika bilder. Vi har varit i samma lägenhet eller i samma hus, ibland i samma rum. Men så har man liksom sett och upplevt grejerna helt olika. Man kan nästan bli osam. Ja, men så var det så här, inte. Så här var det. Och då är det ganska så här grejer. Så man har så här, men som barn, man har en så glasklar bild av det här. Och det har jag varit väldigt ödmjuk inför att allas liksom minnen och det är deras minne. Jag har inte velat liksom... med något pekfinger så att så här var det, och det var någon som kom fram faktiskt igår och sa att ja, men det är en sån mustig historia, det känns nästan som att den är påhittad liksom. Tänkte jag på det, ja, men det är den ju inte, men däremot så har jag liksom kokat ner den här soppan av 12 personers minnen och även liksom före detta män till mamma och så, och liksom, så att den här historien är så liksom, den är så reducerad till saker som är så liksom... Det är en perfekt liten rödvinsås. Ja, men du vet. Och då blir allting väldigt... Det smakar väldigt mycket hela tiden. Mm. Men vad tycker dina syskon om att du gör den här föreställningen? Det måste vara ganska blottande även för dem förstås. När det baseras på det du gör. Jo, nej, men jag tror att jag har deras välsignelse, absolut. Men ingen har varit att titta. Jag vill inte att de kommer för... Ingen? Nej. Jag har sagt, nu, de får komma i höst. Du har förbjudit dem alltså? Nej, jag har inte förbjudit dem. Jag har inte sagt att jag spelar. Och då kommer de ju inte. De har för mycket att göra. Men är du rädd för vad de ska känna och tycka?
Nej, det är jag inte. För den är så pass... det är så kärleksfullt gjort, tycker jag. Så det finns ingen, det är ingen som liksom outas på något sätt. Det är mer att jag på något sätt... med funderingar från nu en vuxen mans perspektiv försöker jag sätta mig in i den här lilla pojken Martins tankar och det livet som vi hade då. Och så det finns liksom inga liksom ajabaja, gör inte så, utan fan, det blev så här, och så försöker jag liksom, hur kunde det bli så liksom? Med mycket värme. Mycket värme och mycket kärlek, så de kommer gilla det. Martin, tusen tack för att du kom till Nyhetsmorgon. Ja, men... och premiär 5 oktober. Just det, stämmer. Ska bli jättespännande. Ja, kommer jag, blir du? Oerhört nyfiken. Om jag får så kommer jag hemskt gärna. Ja, jag lovar det, jag löser det. Då är jag där. Ja, bra. Tack snälla. Mm.